Det kan vara så att den som Joel, min son och jag letar efter, kan ibland ha trätt in i ett land som börjar på U. Och inte alltid kanske jag är liksom jätte... Lite som den där Fidel, om du tänker så. Det är seriöst. Bra. Nice. Even if you you gotta go. Säg det inte, men Mary from Ireland. Jag kommer kanske prata om henne sen. Hon dog för snart 2 år sedan. Och jag grät, skrek på toaletten. Jag grät och grät och grät. Hon är anledningen till att jag är här. Men hon gillar den här. Du är liksom... Och fyrkantiga gubbar och sen sälja ut allt. Och sen, voilà, Sverige och typ USA. Mina tänder är lite under behandling av en slags kräm. Tackar.